Men den trygga stämningen visar sig dock vara tillfällig, då en berusad man som ombeds att slänga sin ölburk börjar bete sig mycket aggressivt. Det är bara att gilla läget, släng biran liksom, annars får du gå härifrån. Attityd är ingen mening att visa liksom, det är bara du som förlorar på det. Ja, exakt. Det är annars så dör du. Ja. Eller hur? Kom igen. Ja, vad du vill. Va? Har du ingenting bättre för det? Kom igen. Va? Vet inte ens vad du är in på? Nej. Exakt. Nej. Jag är skratt alltså. Du är det? Ja. Strålande. Ja. Mannen fortsätter provocera. Och Fredde och Robban vet av erfarenhet att situationen lätt kan trappas upp. De kontaktar trygghetscentralen och ber dem hålla uppsikt i övervakningskamerorna ifall något skulle hända. Ja, en aggressiv man södergående plattform och jag har er i kamerorna där. Mannen visar inga tecken på att lugna ner sig och han får de andra resenärerna att känna sig otrygga. Så Fredde beslutar sig för att kalla på förstärkning. Ja, du kan rulla fram en patrull till. Kom. Nadja anropar ordningsvakterna Pirre och Anneli som befinner sig på Södermalm. Ja, 19.40 börjar ni rulla tekniska. Ja, tekniska högskolan. Vi börjar rulla nu då, från Mariatorget. Slut, kom. Jättebra, tack. Klart slut. Precis. Vad håller du på med? Va, har du problem? Har du någon picka? Va? Nej, jag har tom med en kattbil. Kom igen. Jag finner mig på oss. Attackera oss. Kom igen. Provocera oss. Behövs inte provocera. Behövs inte provocera. Du är redan tillräckligt provocerad. Ja, nej. Jo. Jag är rätt len alltså. Jag bara dricker. Jag känner bara obehag angående den här mannen. För han står verkligen i färdigställning. Och jag känner liksom hur det kryper lite i kroppen. Man får en viss adrenalin av det hela. Ursäkta? Men hjälp den senaste veckan, frågan. Vad hör det till saken? Va? Vad är det som har hört det? Vad jag frågade? Du skriker inte åt mig. Va? Du skriker inte åt mig. Jag skriker när fan du vill. Alltså det gör det. Det kommer inget hans med dina hot överhuvudtaget. Ja, ja. Detsamma. Hej då. Ja, hej då. Eftersom mannen fortsätter att vara mycket aggressiv försöker Fredde och Robban inte provocera honom för mycket. Han har även två vänner på plats så de väljer att avvakta och vänta på förstärkning. Ja, vi har två gånger två minuter mot Fruängen då. Den här mannen ska inte mera tåget och vi skulle behöva ha lite mer förstärkning innan han kliver på bakom. Ja, men 1940 och 1700 är på väg då. Och jag ska se om jag kan hålla tåget om han kliver på det. Kom igen, kom igen. Ja, det har tagit. Han har tydligen en polare där framme också. Så det är bästa vore om vi kunde kalla polis på det. Självklart. Jag meddelar polisen också. Kan jag ropa och säga att vi är där om två minuter ungefär? Amelie, kan du ringa tvåan och be dem hålla tåget i tekniska om han kliver på? Han har även två vänner på plats så de väljer att avvakta och vänta på förstärkning. Abortera nu! Kom igen! Visa vad fan ni går för, jag ska finka i båda.